Hör upp! Den här modiga tjejen kommer rädda den stora potatisen från den elaka odjursfisken. Oj, förlåt! Kom igen, jag nummer tre! Nä. Då kör vi! I en sakta mak uppe på min jak. Det är inte lätt, men vi går ej tillbaks. Jag ska få fiskodjuret se på mitt eget sätt. Segrande ska vi sen stå. Det blir inte lätt. Tack vare mig kommer allt att ordna sig. Tack vare mig kommer alla få sin mat. Jag nummer tre! Varför? Du får inte dö! Ska jag vända tillbaks? Nej, jag måste sträva framåt! Utan jag! Tack vare mig!